Sändningen presenteras i samarbete med Nova Travel. Ja, hej och välkomna. God eftermiddag. Välkomna till Kattegårdshallen för ytterligare en match i den södra basketettan. Hemmalaget för närvarande på tredje plats. Vid vinst kommer man upp på en andra plats. Köping Basket tar emot Helsingborg. Som för närvarande ligger på nionde plats med två segrar i bagaget. Köping har vunnit 6 matcher av 7 spelade. Kommer med den enda förlusten från förra söndagen då man förlorar mot serieledaren toppkonkurrenten Högsbo. Med en poäng förlorar man. Högsbo gjorde genom att sätta sista skottet i matchens absolut sista sekund. Köping ledde kanske 35 minuter i matchen av 40 och ledde med 3,8 sekunder kvar. Det var en jämn match och man ska också komma ihåg att Köping saknade Mikael Axelsson som är avstängd och ersättaren till Mikael Axelsson blev också fick en diskvalificerad foul i första halvlek. Så Köping var ordentligt saknade viktiga spelare. Mikael Axelsson fortfarande avstängd och ersättaren Heiser Ismail också. Däremot är Sebastian Lindqvist tillbaka. Jag tror att hans första hemmamatch i år faktiskt. Jag hade haft problem med en tå. Vi kan ta lite laguppställningar här. Gästerna ställer upp med nummer 4 Anton Persson, 5 Stefan Sivkovic, 7 Erik Joelsson, 8 Kasper Silver, 9 Erik Persson. Erik Persson ska vara en väldigt duktig skytt. Spelar i pojklandslaget och gör jättemycket poäng. För landslaget gjorde det i somras i alla fall. Så honom får Köpingsspelarna se upp med. Nummer 10, Patrik Andersson. 11, Anton Brandt. 12, Manfred Bernborg. 14, Gustav Claesson. Och 15, Joakim Gustafsson. Köping ställer upp med nummer 2, Ronny Boggs. 4, Olle Mellström. 5, Kevin Grant. 6, Khalil Davis. 9, Mattias Saliba. 10, Robertino Duric. 11, Sean Smith. 13, Sebastian Lindqvist. 14, Rickard Sörensson. Och 15, William Sund. Johan Bylger också är sjuk och därför inte med idag i matchgruppen idag. Helsingborg spelade igår i Eskilstuna och förlorade med runt 20 poäng. Det är ett lag som enligt rapporter har många duktiga guard som kan skjuta i bollen. Det är mycket poäng utifrån. Men på förhand är Köping favoriter till att vinna den här matchen. Och man bör vinna den här matchen för att försäkra sig om att få spela Superettan efter jul. Superettan är alltså den serie där de 4 bästa lagen i den södra basketettan och den norra basketettan går. Och skulle Köping hamna där väntar då möten mot AIK och Djurgården som båda satsar på att ta sig till ligan. Det blir publikfest här på Västerlands Television och även i Karlbergshallen. Jag kan redan nu pusha för att vi även nästa vecka sänder en match. Då är det match uppkast 5:15 på lördagen. Köping tar emot Huddinge. Ja, då är det dags för en match i Gästens Köping och denna gång. Men tills vidare får vi koncentrera oss på den här matchen. Och vi gör som vanligt att vi tittar på första halvlek och sen 5 minuter innan andra halvlek börjar så tar vi en halvtidsintervju med någon spelare eller ledare i Köping. Och efter matchen tar vi en som förhoppningsvis blir en segerintervju. Nu kommer man släcka ner här i hallen och har en lineup för Köpingsspelarna. Kan titta på det. Thank you.
säga så där. Sebastian Lindqvist då, som kommer att starta som center. Det är, han har i vanliga fall en reservroll. Han blir då första center idag då Mikael Axelsson saknas. Jag tror att Sebastian, som är en habil internetspelare, gillar att ta kampen under korgen och är bra på returtagningen. Kan hjälpa köpbyggar. Han har en naturligare position närmare i korgen än till exempel Mikael Axelsson, som gillar att dra sig ut och skjuta lite skott utifrån. Sebastian vill starta lite närmare i korgen. Förhoppningsvis kan det märkas på returstatistiken idag. Utlottning av resecheck på 1000 kronor till någon i publiken. Det är viktigt att Köping får en MR från början. Har några hemmamatcher sett lite seger ut, tycker jag. Och inte riktigt presterat. Bra basket hela matcher. Man har stundtals spelat mycket bra och sen har han fallit i svackor. Man har gått så långt under säsongen. Det är 8:e matchen att man måste ha hittat ett grundspel. Man har att falla tillbaka på att det blir lite jämnare insatt. Som alltid är det viktigt att man sätter försvarsspelet. För sätter man försvarsspelet bra så får man mycket snabba uppspel och kan göra mycket enkla poäng. Plus att det blir mindre press på att få igång skyttet om försvarsarbetet funkar. Motståndarna till att göra mycket poäng, då måste man själv producera offensivt i varenda anfall. Så i Helsingborg ska vi alltså enligt rapporter se upp med Erik Persson, som är en som en skytt, en av Sveriges stora talanger på guardpositionen. Öst in poäng för U16-anslaget i somras. Så det är en ung kille. Förhoppningsvis en ljus framtid, basketframtid framför sig. Och han startar med 10, Adam Andersson, med 4, Anton Persson, nummer 5, Stefan Sörkvist, nummer 15, Gustafsson och nummer 11, Anton Brandt. Köping startar med Sean Smith, Khalil Davis, Ronny Boggs, Sebastian Lindqvist och Olle Mellström. Och nummer 4, Olle Mellström, och nummer 2, Ronny Boggs. Och vi har ska ta fram assist som gör den preliminära uppkast. Verkar live-statistiken inte fungera här, så får vi se hur det går med den. Helsingborg startar i alla fall med Erik Joelsson, Patrik Andersson, Anton Persson, Joakim Gustafsson och Anton Brandt. Där är matchen igång. Och Helsingborg börjar med att ta en offensiv retur. Och en till. Nej, den tar Sean Smith hand om. Olle Mellström kan första anfallet. Ronny Boggs missar grovt. Helsingborg såg ut som att ställa upp med ett zonförsvar. Vilket gör att det kommer bli läge för mycket skytte utifrån för Köping. Boggs tar en retur och sätter full fart framåt. Släpper till Khalil Davis som går runt och missar. Och Ronny Boggs petar ut returen. Ja, man visar i alla fall Köping att man har ambitionen att springa på snabba uppspel.
Helsingborg sätter upp ett anfall här, tar god tid på sig. Och man missar sitt tredje skott och defensiv retur av Khalil Davis. Ronneborg slugnar ner, sätter upp ett anfall. Sean Smith på tre missar och ingen på retur. Lite enkelt att skjuta treor. Varje gång det finns måste få sätta lite fart på bollen så motståndarna får jobba lite defense. Oj, tror inte han siktar planka i, men Joakim Gustafsson ger Helsingborg ledningen med 2-0. Måste Sebastian Lindqvist titta korgen, väljer att ge den till Ronny Box som stoppar upp 2 poäng. Där hade man en lite rörelse på bollen i anfall, lite passningar innan man tog ett skott. Sean Smith tar retur, blir faulad. Köpingsboll. Det är bra försvar av Sebastian Lindqvist där när Joakim Gustafsson attackerar korgen. Helsingborg spelar någonstans. Ja, plockar upp försvar över hela banan. Sätter ingen jättestor press men fördröjer lite anfallsspelet för Köping. Ja, bra defensiv retur där av Anton Persson. Såg ut som Sebastian Lindqvist kunde kriga till sig den till Köping. Bra attack av Patrik Andersson. Ger dem ledningen. Så går det snabbt. Khalil Davis attackerar och får in bollen. Bra passning av Olle Mellström. Och det är 4-4. Till och med efter poäng så går Köping attackerar på snabbt uppspel. En bra defense av Köping här. En airball, Ronny Boggs tar ett ur. Det är bara springa. Oh! En alley-hoop! Ronny Boggs till Khalil Davis. Det började med bra defense och så snabbt enkelt. Olle Mellström skjall bollen, får en foul. Han slog efter bollen. Helsingborg byter. In kommer Stefan Sivkovic och nummer 8, Kasper Silver. Defensivt så har Köping börjat bra. Och jag resulterade här nyligen med en dunk också. Men annars offensivt är uppställt försvar så får de inte riktigt igång det. Men som sagt, en dubbling, Khalil Davis tar bollen och får behålla bollen. Ronny Box stod upp bra där mot Joakim Gustafsson och Khalil Davis kom och stal bollen. Olle Mellström för 3, i och ut och Ronny Box missar. Två poäng av Stefan Sivkovic och det är lika. Dåligt bolltempo igen. Han gick den snabbare. Foul på nummer 11, Anton Brandt. Så byter Helsingborg in Manfred Bernborg. Vet inte om det är för att Helsingborg-spelarna har en match i bena från igår, men de har redan bytt 4 spelare. Köping har inte gjort ett byte än. Khalil Davis på toppen sätter upp ett anfall. Bra gjort av Olle Mellström. Följer upp Sebastian Lindqvist, missade skott och får i den bollen.
Starkt gjort. Foul var innan layupen, så det blir boll i sidan. Bra tvåmannaspel där av Brandt och Joelsson var det nog, men resulterar en foul till köp för en Köpingsspelare och Helsingborg kan sätta upp anfallet igen. Kasper Silver missar. Köpingsboll. Om man sätter upp försvar relativt högt. Nej, då backar man undan. Det är Ronny Bogg som sätter upp anfallet för Köping. När bollen kommer ner där på vingen skulle Köpingsspelaren kunna attackera direkt mot korgen. Men enda gång finns det. Bra spel. Det är synd att inte Sebastian Lindqvist fick i den bollen. Det var jättefint anfall. Fint av Olle Mellström som letade Sebastian Lindqvist där. Blev faulad i skottögonblicket. Han får skjuta två straffkast. Redan gått 5,5 minut av första kvarten. Köping leder med 9-6. Bra gjort av Sebastian Lindqvist. Det är viktigt att han kan producera lite framåt också. Eftersom Mikael Axelsson den han ersätter är väldigt bra offensivt. Han alltså på i båda. Jättebra. 10-6 till Köping. Och det är Sivkovic som tar upp bollen för Helsingborg. Khalil Davis spelar försvar. Ronny Box skjuter bollen. Nu kommer han dunka. Han nöjd som en layup, missar. Khalil Davis tar det och stoppar i den. Ronny Box tittar uppgivet upp mot taket, men Khalil Davis följde upp med upp, tog bollen och stoppade i. Köping leder med 12-6. Återigen så börjar det ju av bra defensiv. Vi har Khalil Davis har gjort 6 poäng. Olle Mellström 2, Ronny Box 2, Sebastian Lindqvist 2. Och i Helsingborg så är och i Helsingborg har vi Andersson 2, Gustafsson 2 och Sivkovic 2. Köping är det bästa hittills förutom försvarsspelet är att de är noggranna om den defensiv returtagningen. Helsingborg får ett skott per anfall och inte mer. Och de har tidigare matcher kan jag tycka slarvat lite med returtagningen. Eftersom det blev poäng så är Helsingborg inkastande på korgen. Sean Smith plockar upp, eller Khalil Davis plockar upp försvarar hela banan. Helsingborg har väldigt svårt att få igång några anfallsspel nu. Köping står i en zonförsvar. Jättebra försvar, ja, spelar man. Där missar man. Det var passningen där från Kasper Silver till Erik Persson. Det var väldigt bra anfall. Gav dem ett öppet skott och sedan retur. Bra passning av Olle Mellström till Khalil Davis. Blir foulad av Erik Johansson. Två kast för Khalil Davis. Sätter första. Khalil Davis har börjat den matchen bra. Både defensivt och offensivt. Han sätter båda. Defense. Kom igen nu Kåberallen, stötta med grabbarna. Ronny Bogg som plockar upp Erik Persson. Sean Smith tar returen. Ronny Bogg har en trea. Och den går i. Ronny Bogg, 3 poäng. Han fick tid att sikta där och ingen i Helsingborg som gick fram för att störa honom och då fick han i bollen.
spelar en bra försvar av Khalil Davis och Olle Mellström. Det är snyggt. Jättefint gjort av Erik Johansson. Lurade två stycken när det såg ut som Köpingsspelarna hade pinnat fast honom i... fått honom att fastna där helt enkelt. Sebastian Lindqvist slår på. Bra gjort av Sebastian Lindqvist. 19-10. Kort. Offensivet ut, Sivkovic. Där måste Köpingsspelarna vara noggrannare. Till slut får Olle Mellström tag i bollen och kastar nästan bort den. Köping byter. Grant och Doric kommer in. Boggs och Smith får vila. Och nummer 10, Robertino Doric. Så Köping har långsamt tryckt ifrån till 19-10. Robertino Doric missar. Inte kommit igång med skyttet i år som förra året. Bra retur. Sebastian Lindqvist. Sebastian Lindqvist har tålamod, utnyttjar att han är stor. Missar i för sig skottet men blir faulad. Och får därför skjuta två straffkast. En väldigt snabb quarter. Inte många avblåsningar, väldigt få fouls. Missar där, synd. Ett kast. Och han sätter andra och kommer att gå och vila. Olle Mellström får vila också. Sebastian Lindqvist vilar. William Sund går in och spelar femma. Alltså center. Den kortaste centern, tror jag. Men han är fysiskt stark. Så att han klarar sig nog defensivt. Bra gjort. Och den hoppar ur, otur. Och bra retur av Johansson var den. Det var väldigt fint löst där. Man kallas för pick and roll. Man screenar och sen rullar mot korgen. Men Helsingborg har gjort några av sina poäng på offensiva returer. Det måste Köping sätta stopp för. Synd av William Sund. Bra försök. Och Helsingborg kan gå till attack. Foul på William Sund. Två poäng och bonuskast för Anton Brandt. Vi gör ställningen 20-14. Han sätter straffkastet. Nu är det 5 poängs ledning. Och Helsingborg byter in Joakim Gunnarsson. Gustafsson, förlåt. Om man spelar helt plan försvar. Tar det tid innan Köpingsspelarna får igång något anfall. Där får man Grant för tre. Grant som hade det tufft i början av säsongen har börjat få in lite skott nu. Och det är också viktigt för Köping att sprida ut skyttet så att det inte hänger på två eller tre spelare. 11 sekunder kvar här och Helsingborg går för ett sista skott. Bra retur och Khalil Davis så håller i bollen. Första kvarten, Köping leder alltså med 23-15 efter första kvarten. Och i stora hela tycker jag Köping gör en bra kvarter, framförallt försvarsmässigt. Vid två tillfällen missar man i den defensiva returtagningen och det straffas direkt. Med att
Helsingborg gör ett poäng. Annars är det en väl genomförd halvlek. Där Olle Mellström redan har 3 assist. Ronny Boggs har 4 returer tillsammans med sina 5 poäng. Sebastian Lindqvist har 5 poäng. I Helsingborg har vi... Så, fick jag lite statistik här. Jag ska få det mer korrekt. I Helsingborg har vi... Erik Joelsson har gjort 6 poäng. 3 av 4 skytte. Tagit 2 offensiva returer också. Det är det som sticker ut. Köping leder returkampen med 11-9. Khalil Davis har gjort 8 poäng. Och tagit 3 returer. Har en assist. Matchens highlight måste vara... Det var väl Köpings 4:e poäng när Ronny Boggs... Tar en retur, dribblar till ungefär halva plan innan han slänger upp bollen och så kommer Khalil Davis och dunkar i bollen. Köping börjar med samma som avslutade. Sean Smith, William Sund, Robertino Djuric, Kevin Grant och Ronny Boggs. Och i Helsingborg har vi Persson, Gustafsson, Brandt. Enarsson också. Nej, synd. Bra gjort av William Sund. Han lurade upp motståndaren. Fick inte med sig bollen efteråt. Men det var en bra move. Så, 23-15. Helsingborg sätter upp för sitt första anfall i andra kvarten. Dömde bakåtspel. Och det var väl tur för Helsingborg, annars hade Ronny Boggs gjort 2 poäng. Det är ett zonförsvar från Helsingborg. Ronny Boggs för 2, missar. Och Helsingborg kan gå till motattack. Joakim Gustafsson gör 2 enkla poäng när William Sund försöker bryta passningen och kom på efterkälken istället. Sean Smith för 3. Bombar i den. Sean Smith som börjar den här säsongen fantastiskt, har gått ner lite i poängproduktion även om han gör mycket annat. Där måste William Sund få hjälp. William Sund är betydligt kortare än Joakim Gustafsson. Och om han frontar sig så ställer sig framför försvararen, då måste någon ställa sig bakom. Väldigt bra gjort av Helsingborg-spelarna. Joakim Gustafsson gör 2 poäng. Det är foulad av Ronny Boggs. Det är lite enkelt den där anfallet från Helsingborg. Det är enkelt och effektivt. Så de Köpingsspelarna kan få till sitt försvarsspel mot de där typen av anfallen. 26-20. Boggs får inte foul där. Helsingborg kan kontra. Ronny Boggs tackar för den. Skär bollen. Han blir foulad. Får skjuta 2 straffkast. Där ville Djuric tillbaka bollen till Boggs så att han fick dunka. Istället blev han foulad och får skjuta 2 kast.
första. 27-20. Ser ut som han har lite ont från i box, ber om byte. Så sätter han den här för en vila en stund. Och kanter. Byte. Olle Mellström kommer in istället. Hoppas att det inte är något allvarligt med Ronny Box. Ska försöka hålla lite koll på honom. Helsingborg byter ut. Man byter ut Joakim Gustafsson. Sätter in Erik Johansson. Gustafsson som är, tycker jag, Helsingborgs bästa spelare hittills. Oh, bra jobbat av Robert Gino Djuric. Nästan att han sköt boll. Helsingborg får behålla bollen. Bra försvar. Grant tar returen, har Smith på vingen där, stannar 73, den går i. Sean Smith, assist, Grant. Bra gjort av Grant, bra gjort av den tredje Köpingsspelaren, tror det var Robert Jury som sprang mot korgen och då blev det yta för Sean Smith att stanna och 73. William Sund jobbar på i försvar där mot Erik Johansson. Robert Jury stoppar in händerna. Stoppar in händerna och faular. Erik Johansson får inte skjuta straffkast, men det är Helsingborgs boll. Oh, bra gjort. Bra retur av Patrik Andersson, men när han skulle gå upp lägga i bollen var Robert Gino Djuric där och slog den ur händerna på honom. Fortfarande Helsingborgs boll. Och William Sund gör en onödig foul. Det är andra gången som Erik Johansson gör den där finten och går förbi två spelare. Och eftersom han blev foulad så får han skjuta ett extra straffkast. Som man missar och smittar i tur. Sean Smith. Bra jobbat av William Sund. Grant får tillbaka den. Olle Mellström för tre. Inte nära. Och retur av Johansson och Helsingborg kan sätta upp ett nytt anfall. Bra gjort av Robert Gino Djuric. Han missade. Oj, det var två fouls där. Men domaren blåste inte. Och Helsingborg kan få det öppet skott där borta. Och Robert Gino Djuric tar returen. Synd att inte, för Köpings skull, att inte Djuric fick i den där layupen. För man behöver få igång honom. Grant däremot sätter sin andra trea. Resultatet på tavlan är 34-20, men det står 34-22. Man har missat två poäng. Bra dubbling. Bra försvar av Köpingsspelarna. Sean Smith ställde upp. Sean Smith stod upp bra och när Johansson backade in kom nästa spelare och tog bollen. Köping byter in Khalil Davis och Sebastian Lindqvist. Jimmy Djuric får vila. Arg. Och Williamson, Sebastian Lindqvist och Khalil Davis kommer in igen. Tog inte ringkanten, 24 sekunders klocka. Är synd för att det var jättebra gjort av Erik Persson. Släppte bollen till Gustafsson som inte ens träffar ringkanten. Och då göd skottklockan precis. Synd av Grant, Khalil Davis jobbar på bra, tar retur efter sitt eget skott. 34-22. Köping leder med 12 poäng. 5 minuter kvar av andra kvarten. Det är för enkelt.
Bra gjort av Gustafsson, bra passning av Anton Brandt, men det går alldeles för enkelt. Sean Smith känner sig het. Bra vis i tredje trea den här korten. När Sean Smith skjuter så här bra, då behövs det inte så mycket i anfall. Då räcker det med några passningar och sen tar skottet. Bra defense av Sebastian Lindqvist. Men Helsingborg fick tillbaka bollen. Ja, bra försvar igen av Köpingsspelarna. Vi har timeout. Vi har ställningen 37-24. I den här halvleken har vi fått Köping har gjort massor med treor. Jag tror att Grant har skjutit i minst en den här korten, eventuellt två, och Sean Smith skjutit i tre treor. Och i halvlek så vet vi att vi har de här röda bollarna som har chans att vinna 300 kronor. Så passa på, köp om det finns några bollar kvar. Davis har gjort 8 poäng. John Smith upp i 9 som bästa poänggörare. Det är rätt jämnt idag i Köping. Man har Smith på 9, Davis 8, Boggs på 7, Grant på 6 och Lindqvist på 5. Och på returer har vi Davis och Boggs på 4. I Köpings boll. Vad har vi för bästa poänggörare i Helsingborg, Joelsson på 8 och Gustafsson på 9. Och Olle Mellström slarvar men lyckas ta tillbaka bollen till Davis som kommer gå stegfel. Han glömde att studsa, han bytte roteringsfot som man säger på basketspråk. Bra retur av Sean Smith. Olle Mellström kan sätta fart. Oh, bra passning av... Bra passning av Davis som Sebastian Lindqvist inte... Och Sebastian Lindqvist inte kunde gå upp när han tappade bollen men fick tillbaka bollen och efter... Ett stillastående anfall så lyckades så sköt Kevin Grant, blev faulad och får skjuta 3 straffkast. Och Olle Mellström får sätta sig och vila. Ronny Boggs kom in och Robert Junior Djuric väntar på att få byta med Kevin Grant. Köping leder med 14 och när de blir utbytta så visar de frustration. Vilket kan, det är väl ett gott tecken att de inte är till 100% nöjda med insatsen här i första halvlek. Jag tycker att framförallt så är det försvarsspelet som är bra. Jag håller Helsingborg på 24 poäng bara. Men jag kommer Robert Djuric in också. Så 1-3-1 zon har man ställt upp i. Köping brukar ibland byta för att konfundera vid något tillfälle. Nu spelar man en bra försvar här. Resulterar i en stil. Foul. Foul på nummer 8. Såg det som Sean Smith inte hade någonstans att ta vägen. Så han blev en foul. Det var bra försvar av Köping. Jotti delar ut direktiv för fulla muggar. Nu börjar vi om. Ronny Boggs missar och Helsingborg kan kontra. Man får tag i bollen.
Det var jättebra gjort av Anton Persson. Tyckte Köping spelade bra försvar igen, men han löste det. Khalil Davis för tre. Missar. Ronny Boggs är på den. Han räddar den, men Khalil Davis var inte beredd. Och Helsingborg kan kontra. Och gör två poäng. Timeout av Jotte. Han är inte nöjd. 40-28. Köping faller in lite i den. Jag tycker det är samma tendens nu i två säsonger, men riktigt så är det inte. Men det finns en tendens i Köpingsspel när man möter ett zonförsvar att det tar för lång tid att få igång ett rörligt anfallsspel. Och då blir det, mot ett zonförsvar finns det alltid utrymme att skjuta treor. Det är, man väljer den enkla lösningen, och så länge skotten går i, då ser det ut som världens bästa anfall. Men börjar man missa, då kan det gå snabbt åt andra hållet. Jag skulle tycka att man skulle försöka få in bollen närmare korgen ibland, ha lite mer rörelse, lite mer, och att man springer tvärs över planen från sidlinje till sidlinje, får lite rörelse, men även att bollen rör sig. Och nu fastnar den väldigt länge i varje person. Så det är 2:20 kvar av den här perioden. Sen är det längre paus. Då tar vi också paus, och sen 5 minuter innan andra halvlek börjar så är det dags för halvtidsintervju. Rickard Sörensen är inne på plan för första gången för Köping. Rickard får strömminuter här och där. Så där är, nu väntar man. Bra försvar av Gustafsson. Sebastian Lindqvist tror att han föredrar att lägga i bollen med högerhanden. Ronny Boggs, vilken block. Jättefin blogg av Ronny Boggs. Rickard Sörensen skjuts under plankan. Nej. Rickard Sörensen, den var i och vände. Bra gjort av Khalil Davis, som tyvärr inte fick i bollen. Men han får skjuta två straffkast för att han blev faulad. Bra. Baket på offensiva returen. Han missade också straffkastet. Ett kast, 40-28 och 35. Inte Köping gjort poäng på ett tag. Sätter den, 40-28. Så man kan stänga igen bakåt här och få lite enkla poäng framåt. Rickard Sörensen drar på, Sörensson drar på sig sin första foul. Vart en foul. Davis stal passningen, skulle springa och ta bollen och antagligen dunka. Men istället blev han foulad, då man bedömer det till en osportslig foul. Och då får de skjuta två straffkast och så får de behålla bollen för eget inkast efteråt. Det är första. Och andra. Det är andra, det är Köpings boll. Boggs sätter upp. Robertino Djuric får inte igång honom, en foul. Så det blir två straffkast för Sebastian Lindqvist för lagfoul. Såg ut som de verkligen ville få igång Robertino Djuric skytte.
Jag tycker att han är försvarsmässigt blir bättre och bättre. Jag tycker han i förra året stundtals var bra defensivt. I år tycker jag att han håller en hög nivå. Lindqvist skjuter i den. Så han lyckas få igång. Han har fått igång Grant offensivt. Det är nog bara Djuric som är kvar. Och Rickard Sören som tar nästan returen. 43-28. Köping leder med 15 poäng. En minut kvar av första halvlek. Sebastian Lindqvist faular. Blir det två kast, straffkast för Gustafsson. Ronny Bångs får vila. Sebastian Lindqvist får vila. Och nu är rädd att han ska hamna i foul. Foultrubbel. Gustafsson har ett litet oortodox skott. Ser lite lustigt ut när han skjuter. Som stöter lite i vägen. Men det gick bra den här gången. Jag tycker han har varit duktig hela halvleken. Inte bara för att han har gjort mycket poäng. Men han rör sig bra och jobbar bra. Det går upp där Rickard Sörensen. Bra passning av Djuric och Grant. Missar, men Sörensen tar det tur. Bra jobbat av Rickard Sörensen. Köpings boll. Rickard Sörensen jobbar bra där. Köping tar timeout. Det är 20 sekunder kvar. Kommer Jostri Nikolidis, Köpings coach, rita upp ett spel för ett sista skott. För ett sista skott. Man kommer hålla bollen tills det inte är många sekunder kvar. Ska man ta skottet så att inte Helsingborg ska kunna skjuta i sista. Det har alltså 44-29. Ett bra inhopp av Rickard Sörensson här. Han är med och krigar på returerna. Som kommer sjunga för oss. Och det är ju Nova Travel. Kelly Davis 11, Smith och Grant 9. Ronny Boggs på för honom blygsamma 7 poäng. Endast 2 av 7 på skotten. Gustafsson, 10 poäng för Helsingborg. Mycket poäng, varit inblandade mycket. Erik Johansson 8. De två mest framträdande i bortalaget. Kom ihåg att komma tillbaks från det ni väljer att göra i halvtid. Komma tillbaks med 5 minuter kvar. Då blir det en intervju. Man gick till anfall mycket tidigare än jag trodde. Jag trodde man skulle hålla i bollen. Ronny Boggs gjorde 2 poäng. 46-29. Helsingborg håller bollen tills tar det sista skott där. Bra försvar. Inga fouls nu. Nej, för sent. Skottet var efter avlåsningen. En domaren dömer bort det. Den andra dömer gör 2 poäng. Ja, de räknade poänget. Jag tyckte att han släppte bollen efter. Gör i alla fall halvtidsresultatet i 46-31. Vi tar lite reklam och annan information och så återkommer vi om ungefär 10 minuter. Sändningen presenteras i samarbete med Nova Travel. Ja, då är vi tillbaka. Västmanlands Television och tillbaka i Karlbergshallen. Och snart dags för den andra halvleken mellan Köping och Helsingborg. Jag står här med lagkaptenen Sean Smith. Vad har du att säga om den första halvleken? Helt okej. Vi leder ju, det är det som är det viktiga. Förhoppningsvis kan vi lira ännu bättre i andra halvlek och stänga matchen snabbt. Vad är du inte nöjd med? Jag vet vad jag inte var nöjd med, men jag vill höra vad säger ni grabbarna i laget?
Vi missar några grejer som vi snackat om som vi ska göra. Men sen började vi göra det bättre mot slutet av första perioden, så det blir bättre och bättre. Var det defensivt eller offensivt ni har snackat om? Det var det defensiva som jag syftade på. Annars tyckte jag själv att defensiva var i det stora hela väldigt bra. Det är klart godkänt, men det är ändå några grejer som vi snackat om, och när vi inte gör dem, så vi ska göra allt vi snackar om. Så då... Okej, vad bra. Vi går tillbaka och värmer upp. Lycka till andra halvlek. Ja, vi går till reklam och så återkommer vi när andra halvlek börjar. Sändningen presenteras i samarbete med Nova Travel. Ja, då är vi tillbaka igen. För dags för den andra halvleken om en liten stund. Köping leder alltså med 46-31. Ganska stabil ledning. Trots det var ju, om ni lyssnar på halvtidsintervjun med lagkapten Sean Smith, han var inte helt 100% nöjd. Det viktigaste var att man leder, som man beskrev det, men det var lite i det defensiva som inte klickade riktigt som det skulle. Men i det stora hela var de väl ganska nöjda, men de hoppas väl kunna prestera lite bättre spel och stänga den här matchen så det inte blir onödigt spännande på slutet. Vi går igenom lite statistik här. Köping har satt 6 treor av 16. Helsingborg har inte satt en enda trea, bara 75. Väldigt ovanligt i dagens basket att man inte fokuserar mer på trepoängsskotten. Straffkast. Helsingborg har bara 75 straffkast. Köping har 17 straffkast, satt 14, 82%. Helt okej. Okay. Ja, då är det dags för andra halvlek. Köping startar med samma som startade matchen. Mellström, Lindqvist, Smith, Davis och Boggs. Och Helsingborg startar med Persson, Brandt, Gustafsson, Joelsson och Patrik Andersson. Och Sean Smith börjar nu attackera. Släpper till Sebastian Lindqvist som måste gå upp starkt där. Blir blockad, missar. Bra gjort av Sean Smith. Sebastian Lindqvist måste vara lite mer bestämd där, så gör han poäng. Bra attack av Joakim Gustafsson. Och Mellström sätter full fart framåt. Oh, bra passning av Sean Smith igen, och nu gör hon ett mål. Sean Smith har börjat den här halvleken med två bra passningar. Postar de upp Joelsson här mot Sean Smith. Han står upp bra, gör en fin passning. Och jättebra gjort av Anton Persson. Han väntade ut två spelare som var sugna att blocka honom, och så gick han runt korgen. Sean Smith missar, Sebastian Lindqvist tar retur. Gör det där bra. Och Ronny Boggs attackerar, blir blockad. Sebastian Lindqvist faular. Sebastian Lindqvist andra foul. Köping kan få stopp på Helsingborg här. Man fick bättre i första halvlek. I andra halvlek kan man misslyckas med det. Bra gjort av Gustafsson. Bra försvar den här gången, men han tar retur och får i bollen. Sebastian Lindqvist finner inte riktigt med där när Gustafsson attackerar. Det är fyra snabba poäng. Oj, de blåser de inte. Ser som Ronny Boggs blir lite rädd för kroppskontakten. Och nummer 15 blir tillsagd för att han snackar. Sebastian Lindqvist gör det där jättebra, gör det till Ronny Boggs. Blir blockad en gång till av Gustafsson. Gustafsson kliver här fram som man of the match för Helsingborg.
Helsingborg står på den passningen. Går ut över sidlinjen. Helsingborgs boll. 6 sekunder kvar av skottklockan. En airball. Gustafsson gör sitt 70 poäng den här halvlöken. Tar i turen. Det är poäng. Köpingsspelarna ser ut som de är kvar i omklädningsrummet. Ledningen är nu endast 9 poäng. Kan bli 8 om Gustafsson skjuter i den här. Som har gjort 6 poäng och 2 blockar redan. Och 2 offensiva returer. Man missar straffkastet. Och Ronny Borgs kan ta bollen. Skulle Köping behöva lite tålamod i anfall här. Komma till några enkelt skott. Ja. Khalil Davis utnyttjar Sebastian Lindqvist stora skrid och lägger i båda. Den går ut. Köpingsspelarna är inte med i defense och Jotto tar en timeout. Väldigt enkla poäng för Helsingborg här. Redan gjort 8 poäng, han är 10 poäng redan i på 2 minuter och 23 sekunder. 10 poäng, det är på tok för mycket. Det är Sebastian Lindqvist första halvlek tyckte jag var positiv. Visade att han behövs i det här laget och att han absolut att han har någonting att bidra med, men här i andra halvlek har han kommit snett på det. Han blivit överspelad mot att överspelad av Helsingborgs Joakim Gustafsson. Får se om han kommer in i det här på nytt. Man leder fortfarande med 9 poäng nu Köping. Det var 2:32:43 sekunder så dåligt spel. Khalil Davis tar bollen till korgen. Jag får skjuta 2 straffkast och foul på Anton Persson. Och så byter Helsingborgens Silkovic. Den rullar ut. Han sätter i alla fall det andra. Nu kliver man upp lite försvar här. Använder den här plankan, tror inte det var meningen. Men Gustafsson gör 2 poäng till. Det är ingen ordning alls på anfallsspelet i Köping. Bra gjort av Olle Mellström. Ronny Boggs missar. En armbåge av Sivkovic. Bra gjort av Khalil Davis att ta kampen. Sebastian Lindqvist hänger väldigt grann med huvudet. Blir utbytt mot William Sund. Såg att Sebastian satt och tejpade sin fot eller satt och masserade sin fot i paus. Han har haft problem med en stor tå. Tror jag det är. Det är en tå i alla fall. Olle Mellström för 3 och den sitter. Olle Mellström, 3 poäng. Kan man vipa? Skogen på den stötta grabbarna. Där är man, går man bort sig i defense igen i Köping. Jag såg inte vad som hände. Helt plötsligt en spelare helt fri. Bra passning av Sean Smith. Bra försvar av Gustafsson som hoppade rakt upp.
Ronny Bolls boll, bollen till korgen. Bra hemjobb, jag tror det var William Sund som stal den bollen. Bra defense av Sean Smith. Eller av Sean Smith, av flera spelare. Det var Sean Smith som bröt passningen. Helsingborg byter ut Joelsson och nummer 10, ja precis, Patrik Andersson. Köping upp. Bra retur av Davis. Köping har bytt lite försvar, att det är Sean Smith som spelar på Gustafsson. Bra attack, men jag missar skottet. Sean Smith tar tillbaka bollen. Jättebra jobbat. Han är tillbaka igen, Sean Smith. Fantastiskt, fantastiskt försvarsspel. Då man bedömer att den tog på Sean Smiths fot. Bra försvar där, Sean Smith. Han var på väg att stjäla den bollen flera gånger. 12 sekunder kvar på skottklockan. Retur, Sean Smith. Han är överallt just nu. Kliver fram här när spelet inte riktigt fungerar. Lite forcerat skott. William Sund stannar upp det snabba uppspelet. Bra försvar. Det var ju dubbeldribbling det där, men Helsingborg får behålla bollen. Sirkut skjuter in 3. Inte mycket som går Köpings väg just nu. Ofta en tendens av att man inte är fullt fokuserad och gör det man ska. Inget fel på Sean Smiths fokus. Verkligen klivit fram i den här korten. Gör det mesta rätt. Bra defense. Så retur. Ronny Boggs tar bollen bakom ryggen. Blir foulad och får i bollen. Foul av Kasper Silver. Kommer 2-1. Khalil Smith och Ronny Boggs. Boggs tog bollen bakom ryggen och la i den. Köping leder nu med 12 poäng. I halvtid leder man med 15. Trots att trots Helsingborgs fina inledning, eller Köpings dåliga inledning på den här kvarten, så har de inte kommit oroväckande nära. Känns som Köping lyckades bryta trenden i tid. Fortfarande jämnt fördelat på poängen här. Boggs 15, Davis 14, Smith 11. Helsingborg, Gustafsson uppe i 18. Han har just flest poäng i matchen nu. Ronny Boggs har ett straffkast för att det var foul. Och Köping har bytt in Grant och Sebastian Lindqvist. Nu sätter man upp en helplanspress här, som nästan lyckades. Bra
Bra gjort. Bra försvar. Ronny Bogg sätter full fart framåt. Och en öppnande passning till Grant. Som nästan slänger bort den till Mellström. Bra gjort av Williamson. Hittar den där till Sebastian Lindqvist som stoppar i bollen. Så ut som Williamson skulle bli blockad. Den sista stund hittar han en fristående Sebastian Lindqvist som får i bollen. Och de kastar bort bollen. Robertino Djuric kommer in. Istället för Olle Mellström som får vila. Det är Boggs som agerar spelfördelare nu. Så Williamson går upp tycker jag. När han ändå kommer hela vägen till korgen. Han sökte Grant för ett skott. Foul på Williamson. Två kast för nummer 12. Jakob Enarsson. Williamson. Det var bra försvar där av Köping. Nu är det viktigt att Köpingsspelarna är slår vakt om den defensiva returen. Om det blir någon. Det blev det inte. Ett av två. Köping leder med 14 poäng. Två minuter och tredje kvarten. En väldigt snabb match det här. Grant tar bollen till korgen och får i den. Det är jättebra attack. Han använder en screen av Sebastian Lindqvist. Bra jobbat i Williamson under försvar där. Såg ut som hans anfallande där hade raka vägen till korgen. Där borde vara Köpings boll. Ja. Köpings boll. Vi ska också det var Erik Persson som missade. Nummer 92. Nummer 92. Grön lott. Han är redan nu komma ner hit framför spikerbåset. Alltså Köping. Grön lott 9-2. Nej. Helsingborg bytte in Patrik Andersson och någon till. Grant tar bollen till korgen och lägger i den. Väldigt bra match av Grant. Får igång sin offensiva spel. Fint gjort av nummer 11 Anton Brandt. Hårt uppvaktat. Sebastian Lindqvist. Det var lite för långt. 67-51. Oj, vilken foul på nummer 7. Nummer 7 i Helsingborg. Erik Johansson hänger med ryggsäck på Köpingsspelaren. Nummer 40. Det är 10 sekunder kvar. Men först ut hade vi nummer 92. 10 sekunder kvar av andra kvarten. 67 eller tredje kvarten 67-51. Ronny Box dribblar upp den. Och
Ta bollen, han missar, blir faulad. Hon får skjuta två straffkast, skulle jag tro, om det inte var... Jo. 15 och två kast. Joakim Gustafsson fick skjuta två straffkast. Och sen avblåsning. Med 8/10 kvar får Ronny Box skjuta två straffkast. Ja, faulen var alltså på returen och Sebastian Lindqvist får skjuta två. Spelarna var inte riktigt säkra på heller vem det var som skulle skjuta. Men det är Sebastian Lindqvist. Sådär, straffprocent idag. Sådär ja. Det är 8/10 kvar. 0,8 sekunder kvar. Ska mycket till. 68-51. Ska mycket till om det ska... Ska lyckas göra poäng här. Nej. Block. Tog i taket. Så Köping leder alltså 68-51 efter tre quarters. En sisådär halvlek. Både defensivt och offensivt. Nummer 40. Det är två gentlemen som har resio och det är ju storskyttar båda två. Kan det vara så att Kurt Kristensen som är på väg ner? Ja men visst! Ge honom en applåd! En legend! Köping Basket glömmer aldrig när han första elitseriematchen borta mot Järfälla stoppar i 24 poäng. Hade det varit trepoängslinje på den tiden så hade du säkert på det bra mycket mer. Då ska vi se. Kurt Kristensen sätter han bollen från mittcirkeln så vinner han sängen från Pets of Sweden. Han står där nere i hörnet. Ett kast. En applåd. Bra försök. Ni är så snabbt in. Ett kast till. Ett kast till. Ja, jag har statistiken här medan de skjuter om sponsorsängar. Ja, det var också för hårt. Ett förlöst, ett för hårt. Okej. En applåd för Mischa också. Då ska vi se. Då har vi Helsingfors på sidan. 68-51, vi har en quarter kvar. Joakim Gustafsson 18 poäng. Bäste poängplockare i matchen. Ronny Borg, det är nummer 15 i Helsingborg den. Och Ronny Borgs har gjort 16 poäng. Bästa poäng gör i Köping. Så om Köping kan trissa upp försvarsspelet lite. Tyckte det blev mycket enkla poäng. Ja, det är bra gjort av Gustafsson. Det tycker jag Köping spelade bra. Gjorde det trångt för honom. Bra retur av Ronny Boggs och han går vidare. Jättebra retur. Foul var innan skottet. Inkast vid sidan och Grant. Foul på Grant. Ronny Boggs 8:e retur för anfallet. Så han är uppe och sniffar på en så kallad dubbel-dubbel. Snabba händer, var nära att han tog bollen. Och det är bra gjort av Erik Johansson som ingen ordning alls i Helsingborgs anfall, men det löstes ändå. Bra block av Joakim Gustafsson. Köping försöker spela runt bollen i anfall. Boggs 9:e retur. Nu kommer han gå förbi.
Han missar och vill ha en foul. Grant tar returen. William Sund slog den ur handen på Gustafsson. Såg ut som han hade den. Bångs på tre. I och ut. Och retur av Johansson. Bra defens, det är Stegfjell. Mellström, Smith och Khalil Davis kommer in. Sebastian Lindqvist, rädd för kontakten. Så gick upp lite snett istället. Han måste gå upp starkt för att få ner den där bollen också. Men det blir i alla fall foul på Gustafsson. Hans fjärde foul. Och Lindqvist får skjuta två straffkast. Sätter den. Sätter första. Och sätter andra. Sebastian Lindqvist. Ja, Sebastian Lindqvist. Gustafsson med fyra foul får gå och sätta sig. Och Jakob Enarsson kommer in. Foul på Olle Mellström. Inte rör fötterna försvar. Men återigen var foulen innan skottrörelsen. Så då är det inkast vid sidan. Lång trea. Nu sitter Anton Persson. Bra passning av Anton Persson och två poäng och Jottas ett nog att ta timeout. Ledningen är nere på Köpingsledning nere på 12 igen. 72-60. Fem raka poäng nu. Helsingborg. Två bra offensiva ingripande där av Anton Persson. Först en lång trea och sen en fin passning. Attackerar och släpper den till medspelare som gör två enkla poäng. Ser ut som Helsingborg har bytt till manförsvar. Sean Smith för tre. Sean Smith! Där fick han tid. Han gjorde en liten skottfint, tog en skutt i sidled och sköt i bollen. Han hittar en foul på Olle Mellström. Såg inte den själv. Sätter mig i bättre position så jag ser allt. Bra försvar.
Uppkast, vad bra gjort. Sebastian Lindqvist stoppade Manfred Bernborg. Står det här, men på statistiken står det Enarsson. Så vi går väl på statistiken, så är Jakob Enarsson. Och sen när Jakob Enarsson snurrar mot korgen, då var Davis där och tog bollen. Däremot så gav Köping bort bollen i anfall och Persson skjuter i 3 poäng. Olle lugnar ner spelet. Khalil Davis har Khalil Davis har en han forcerar ibland när han blir frustrerad, när han inte tycker att spelet stämmer, då blir han väldigt forcerande i sitt spel. Och jag skulle tippa på att det är därför Ronny Bogus är på väg in nu. Betydligt lugnare i sin spelstil. Försvar där från Köping. Tvingar fram till en Helsingborg airball. Köping kan börja om. Grant för 3. Starkt gjort av Sitkovic. Tog bollen till korgen. Var inte rädd för kroppskontakten. John Smith för 3. Nej. Det är skottträning. Skottträning för Smith och Grant. Nästa hemmamatch. Typ på lördag tar vi mot Huddinge Basket i vår jakt efter en superettan plats. Jag kommer tillbaka nu på lördag. Köping gjort sitt tryck igen, leder nu med 18 poäng. Och det är en ny, naturligtvis viktig match. Alla matcherna är väldigt viktiga för Köping för att ta den här platsen till superettan. Kom ihåg att nästa lördag om 6 dagar, då sänder vi Köping Huddinge härifrån. Ny matchtid dock, 5:15. Men Västmanlands Television är här. Visar den matchen också. Gå ju och se på nätet och på webben direkt. Västmanland.tv är webbadressen. Khalil Davis får komma in igen efter att ha fått vila efter forcerandet. Jättebra gjort av Sitkovic, väldigt snyggt. Kläm mellan 2 spelare. La ni den där. Foul. 2 straffkast för Box. Inför Köping kommer Mattias Salina. Nej, inte ännu. Inte på Olien Tone, Radio Bollens. 2 kast. När den här matchen är slut, då tar vi en kort reklam och sen tar vi en segerintervju nere på
vid sidan av plan. Så kom, häng kvar under den korta reklamstunden. Sätter båda. Ronny Boggs är klar för idag. Inte helt nöjd med sin match. Då kommer nummer 9, Mattias Saliba. Han har ändå gjort 20 poäng och tagit 9 returer. Och mycket nyttiga saker i övrigt också. Bra defense. Davis hade aldrig kontroll på kroppen där. Gustafsson tar en retur och Helsingborg kan börja om. Erik Joelsson sköt i när Lindqvist backar undan. Grant för 3. Han har ställt in siktet idag. 19 poäng nu. Bra defense av Sebastian Lindqvist. Smith lägger beslag på den. Kommer en dunk. Nej, men nästan. Bra passning av Grant. Och Kalin Davis la i den. 90-69. Bra period för Köping där. Man rycker ifrån. Trea. En klockren trea av Kasper Silver. Bra försvar där Joakim Gustafsson, han hoppar rakt upp, då blir det inte foul. Kasper Silver från till trea, den missar han och Sean Smith tar retur och blir tillsagd av Jota att lugna ner det. Ja, klockan är 16:30 och matchen är snart slut, en väldigt snabb match där. Det har gått flera minuter nu utan avblåsning. Foul på Sebastian Lindqvist. Köping byter in Sörensson och Sund. Byten inkommer Rickard Sörensson och William Sund. Så en minut kvar. 90-71 i Köping. Trummas på här ända in i slutet. Grant tar retur. Sökte Khalil Davis men passningen bröt av en Helsingborgsspelare. Rickard Sörensson. Oj! Drar en flanka i. Stöter i en trea. Kul att få poäng. Flanka i tre och räknas de också. Grant tar retur. Ja, då tar vi ställelse upp och klappar hem denna match också. 93-72 till Köping. En stabil vinst på hemmaplan. Fallad får skjuta ett straffkast. Det var en stabil seger med perioder, bra försvarsspel. Perioder lite sämre spel. Men en klar vinst.
Men jag tycker att Sean Smith har varit Köpings bästa spelare. Klev fram bra i andra halvlek när det såg lite tungt ut. Helsingborg vill göra poäng in i det sista. Och Helsingborgs bästa spelare Joakim Gustafsson gör offensiv retur och poäng. Köping vinner med 22 poäng. Vi tar reklam och sen återkommer jag med en segerintervju. Önskar er alla hjärtligt välkomna tillbaka på lördag när vi tar emot ett nytt starkt lag, Huddinge Basket, i jakten. Så, nu står jag här med avspiken utnämnd till Köpings bästa spelare i den här matchen. Jag hör alltså Kevin Grant, jag fick hjärnsläpp där. Grattis till segern. Ja, tack så mycket, det var skönt. Det var en skön vinst. Det var en ganska stabil seger, men stundtals lite halvsvajigt bakåt framförallt. Ja, vi sa att vi måste komma ut efter halvtid och spela hårt försvar och inte släppa in poäng. Enkla poäng, och sen så kom vi ut lite soft och så fick de lite, gjorde 13 poäng där på en väldigt kort period. Och så, ja, men vi, till slut så fick vi väl lite bättre start på att spela stabilt. Och du fick igång ditt skytte. Jag vet inte hur det har sett ut på bortaplan, men det har haft tungt på hemmaplan att få i skotten. Idag är det ju 4-6 från trean, 2-2 på två poängskotten. Det måste kännas skönt. Ja, det är riktigt skönt. Haft lite tufft här med mitt skott, men ja, idag släppte det lite. Så. Ja, annars, vad har ni tagit med er annars då från den här matchen? Ja, vi måste ju ta anfallet. Vi har ju ändå 96 poäng, så... Men försvaret måste vi fortfarande steppa upp för varje match om vi ska vara med och kriga i Superettan. Och man ska väl inte ta ut något i förskott, men det känns som att ni är på god väg dit. Ja, absolut. Vi har väl 3 matcher kvar, men vi vill ju vinna alla dem, så säkrar jag platsen helt. Och nästa hemmamatch är på lördag, 16:15, som vi också direkt sänder, då mot Huddinge. Vad har ni för tankar om Huddinge? Vet ni någonting om dem? Nej, jag har inte sett så mycket. De brukar ju spela ganska vilt. Så det brukar vara en svår match ändå. Man måste komma ut och spela hårt. För de brukar kunna göra poäng och så. Så vi gör vårt jobb. Ja, vi tackar Kevin för det här. Träna på den här veckan. Ses vi nästa vecka. Köping vann alltså med 96-74 mot Helsingborg. Och nästa lördag är vi tillbaka, eller på lördag är vi tillbaka. Köping möter Stockholmslaget Huddinge. Och Huddinge gillar att skjuter mycket. Det kan bli mycket poäng. Vi tackar för idag och så ses vi nästa lördag. Sändningen presenteras i samarbete med Nova Travel.